Då börjar vi. Det blir inte så mycket. Vi ska prata lite mål sen. Men alltså, idag, simulatortiden som sådan, den satt i 13.00 och det är därför att vi ska få bra ljus. Jag testade lite gärna morgontid och sådär, men det, ja, man såg inte speciellt mycket och 05 var omöjlig för man fick solen i ögonen. Så det är därför vi flyger mitt på dagen. Och då är det, om vi tittar här, så är det då, det har vi sett för Viktor Röd 1 och Viktor Röd 3, alltså de rotarna, Viktor Röd 1 och 3, de går ju med robot 04. Och vi ska se, de har gemensam anfallstid 32, bägge två. Och sen så på sjösidan så är det Viktor Röd 5 då som kommer 34, 2 minuter senare med 05er som vi ska se in och attackera fartyget. Och sen är det de här hela divisionerna då. Det gula anfallet 32 och Viktor Blå då 34. 2 minuter separationer också. Så det är det här som gör att det är egentligen bara rotecheferna här uppe. Plus då gruppchefen i röd 5 och så divisionscheferna i de andra som behöver egentligen styra tiden. För jag har tänkt mig med divisionerna där att ni startar och så ligger andra grupp ganska nära under tiden ni flyger an, och efter B4 som vi ska se sen så kan andra grupp dra av lite granna bara så ni får upp någon kilometers eller 1,5 kilometers avstånd till första grupp när ni gör era raketanfall. Vi kan titta lite på översikt bara. Det här är inte, nu är inte navigeringen utlagd eller någonting, det är bara en översikt. Och då kan vi se att Viktor Röd 1 här, ser ni min mus ja. Förresten. Ja. Viktor Röd 1 med robot 04 startar alltså på uppe på Anapa och går ut mot sjön och kommer in mot ett målområde här som heter M5 som ligger lite grann utanför stranden. Och de går mot den norra delen av det målområdet medan Viktor Röd 3, den andra roten, går en liten annan navigering och kommer alltså söderifrån lite gärna in mot den södra delen på det här målområdet. Det är därför de går med olika. Sen är det Röd 5 med sina 05 går i stort sett samma som Röd 1 så att säga, och kommer rakt in i området, och det ska vi se sen varför. Och sen är det då gul som står uppe på Napa, går en runda uppåt och kommer inifrån land mot ett målområde med landstigen trupp och båtar här inne, norr om Gelenschnitt. Samma med Viktor Blå då, som går den här vägen och kommer samma väg in. Och sen de här, vi ska se det sen, att de här eller rotarna som divisionerna blir som skjuter raketer. Ni gör det, kommer att göra ett högeringång av olika skäl. Och sen har ni en B6a någonstans här uppe och så går ni upp till kraschnådar. Medan de här alla sjöföretag måste gå via en B6 som ligger ute i sjön och sen B7 här, så ni håller er borta ifrån det här. Ni får inte gå in i det här området när ni har skjutit, utan ni måste hitta på en undanmanöver och gå så ni försvinner ut över havet och sen in här nere vid B7. Den ligger någonstans här nere, exakt. B7 går vi in på. Ja, just det. Och alla navigeringarna, de är gjorda så att det är B1, B2, B3 är accelerationspunkten. Och går alltså med Mach 0,75, 0,55 fram till B3. Och därifrån 0,75 via B4 och så in i M5. Målet ligger i femman. Och det gör också det här att ni som kommer från havet in här, ni får en lite nästan onödig B4 liggande på vägen in. Och den kan ni, när ni har svängt vid B3, accelererat upp och styrt mot B4, så kan de förbandscheferna lika gärna manuellt knappa in M5 och se. Så när ni är på ungefär 100 kilometer så kan ni stiga upp och börja jobba med radarn. Så ni får tag på målet. Ni kan alltså strunta i B4 där. Ni behöver inte gå via B4. När ni väl har kommit inom 100 från målet. Att det ligger en B4, det är därför att alla navigeringar ska vara likadana. Det spelar alltså då ingen roll om man byter flygplan eller byter grupp eller någonting. Det var bara för att göra det hela lite enklare. Kan du ta det där med farten en gång till? Vad ska jag ha för fart? Mach 0,75 är inlagt på samtliga från B3. Och det är alla, både raketer och alla. Alla förband har 0,75. Ja, men fram till B3 då? 0,55.
Standard. 0,55 till B3 och sen 75. 75 har jag sagt, för det, vi har så mycket motstånd i vapnen idag, så att ligger man med 0,8 så kommer man få pumpa med zon 1 ofta, och det är inte något kul, utan 75 räcker. Det är det, ja. Och sen kommer det vara så, vi kan ju ta det här lite grann, att de här, det var uppe på mässen nu också, att de här robotrotarna som går, ni får alltså, när ni går in mot målet så är det bäst att ni delar upp era rotar. Så att ni blir två enheter som anfaller och förhoppningsvis åtminstone siktar på varsitt fartyg. Det finns, som vi ska se, 4 fartyg där inne för er. Mm. Och uppdelningen, det är den där enkla som Lasse har testat ut, att när rotorchefen säger uppdelning, då svänger varje enhet 30 grader ifrån den kursen ni ligger på. Och så går ni 30 sekunder och sen svänger ni in mot M5-målen och så börjar varje enhet att jobba med sina rader. Det är liksom ett sätt att lösa det på. Ett annat sätt när man är roter, det är att roterchefen styr sin tvåa. Och så säger fäll nu och sen därefter styr upp. Och så fäller själv då. Men i det här fallet så tror jag det är bättre att vi delar upp oss. Samma sak med gruppen Robot 05. När vi kommer in sen efter B3 och börjat accelerera upp, då kommer jag säga likadant. Dela uppdelning. Och då delar vi på rotarna enligt samma system. 30 grader ut, 30 sekunder. Och sen när ni väl anfaller, då får respektive tvåa manuellt bara ta ut litet avstånd till ettan. Så ni inte riskerar att kollidera i själva anfallet. För det ligger ni med styrautomat under tiden ni skjuter er robot. Verkar det svårt? Nej. Det går. Sen ska vi se lite då på de här. Här har vi en bild på från spaningen. Ni ser, här är sjömålen. Här ligger 4 stycken. Och det är såna här, jag tror de heter Mojna. De har alltså inga robotar, men de är ganska giftiga med kanonerna. Och det är de här 4 som ni ska sikta in er på. En rote kommer härifrån och en kommer härifrån. Problemet är bara att de här rör sig med 10 knop ungefär här. Så att ni vet inte i förväg hur det ser ut. Utan det får ni lösa inom rotarna och sedan enskilt. Och det kommer att bli så. Vi skjuter ju med robot 04 i serie och så enkelmål. Ni får passa er för att den står default i grupp. Så den måste ner. Switchen där, så att säga. Och så skjuter ni bägge robotarna mot varsitt fartyg. Och sen kommer de liksom att styra runt. Vi har testat lite i FC och jag och sånt där. En gång fick vi 3 robotar på en båt och en robot på nästa och så vidare. Men det blir det det blir. Så förhoppningsvis har ni slagit ut någonting. För sen kommer ju gruppen med 05er och försöker att komma in i någon form av hål här. För att komma åt de här som ligger här inne, som är transportfartygen. Det här ser det ut åtminstone. Jag vet inte om det funkar i multiplayer, den här störningen. Är det någon som vet det? Har ni sett det? Alltså, så här ser det ut när man kommer funka. I alla fall. Det brukar funka. Vanligt mission. Och det är det jag brukar säga, att börja redan ute på som 100 någonstans och ta ett grovt läge på målet. För att sen blir det besvärligt när de börjar störa. Och sättet man läser igenom störning, det är att jobba med gain. Den behöver ni i så fall ha på en axel någonstans så ni kan ändra gain. Och likadant antennhöjdvinkel. Dutta till ett snäpp på den, det brukar hjälpa. Då brukar man kunna se så här. Det här är ju ett mål då, som lyser igenom vid sidan av själva störningsstrålen. Så såg det ut i verkligheten också faktiskt. Kan vara tufft. Om vi sen tittar på hur det ser ut från land. Det här är ett avståndsfoto i själva målområdet taget i anfallsriktningen. Och raketgrupperna, de gör alltså en högre ingång och kommer ner här. Och då finns det, som ni ser, 4 fartyg. Och sen finns det, syns knappast här, men det är mängder av trupp och materiel minus fartygen som håller på att lasta av. Det finns även trupp på väg upp här. Och så är det lite grann som våra egna enheter har börjat attackera dem.
Det är för att hjälpa till att hitta. Och det blir det ju så att den första, det är väl alltså den första gula. Där är det tänkt egentligen att ni ska gå på de här fartygen med första gruppen. Och alla andra skjuter liksom minus fartygen. Ni kommer att skjuta blint här. Minus fartygen. Sikta minus fartygen och skjut. Vi har en spanings som har tagit sig lite närmare. Och det, här kan ni se hur det ser ut. Och här ser ni också de här fartygen som Robot 05-gruppen ska ta hand om. Och här ligger en av de här fregatterna och snurrar utanför den. Men, det är den sista bilden. Men, alltså när man tittar, vi ska gå tillbaka till första bilden ska vi se. Alltså ni som kommer härifrån, här är det högt. Alltså ni kommer, det är 600-700 meter som ni går över här. Det finns en rygg först och så svänger ni strax innan den svänger ni ut på avstånd 15. Och så finns det en liten dalgång. Så var lite försiktiga men smyg gärna ner i dalgången lite grann. Ni kommer att ta upp på ungefär 500 meters höjd, 400-500 meter. Och då är ni dolda för målet utav nästa bergsrygg som ni tar upp över. Men ni behöver gå ända upp till 800 meter innan ni börjar rolla. För att ni ska ha vinkel in i målet. Så det går inte att rolla på 500 meter. Eftersom det man ser här lite grann att det sluttar ganska brant här. Så upp, ta upp ungefär 7, max 8 kilometer. 30 grader stigning, rolla på 800 ner och sikta. Och när det står några ZS-23 här nere, det är en av dem bland annat. Och de skjuter ju gula tracers. Och när ni ligger i dykningen och det börjar dyka upp gula tracers, skjut. Oavsett om ni har vinge ut eller inte. Skjut och stick åt höger. För att annars är ni garanterat träffade. Det finns ett par stycken. De är lite giftiga men de ska inte vara. Vi har testflugit i AFC och vi har överlevt. Så att ni ska kunna överleva. Men det är viktigt. När de tracer börjar synas. Tryck, skjut, låt salvan gå och så bryt direkt åt höger. Och gör rundamanöver och försvinn bort igenom här. Och det ser man inte här på de här riktigt. Men det är så att här till höger. Här är det en ganska stor styrka. Den ställde jag ut bara på kul. För att se om jag kunde hantera dem med vårt pansar. Och sånt där, och artilleri. Så det står en massa uppe på kanten här som kommer att skjuta gröna tracers när ni gör nedgången här. Men de kommer inte att träffa er. Och ifrån den här vägen ner från mot Gelenschnik, där finns det en stor pansarkolonn som också blir engagerad av vårt eget artilleri och pansar här nere. Så att här kommer antagligen att smälla och brinna en hel del. Men det är ofarligt för er. Och under natten eller tidigt så är Novosibirsk, kommer ni se, den brinner. Krymsk brinner, Anapa brinner, men man bedömer att vi kan starta. Därefter så stängs den basen och så landar vi på Krasnodar allihop. Och där är det så att röd står uppe i banändan så att säga, vad blir det, 04, alltså uppe mot havet. Medan gul står där nere i andra banändan. Så att ni kommer att starta mot varandra. Men jag bedömer att röd startar ju först och sen startar gul. För det går inte att taxa parallellt med taxibanan längre. Eftersom det brinner borta vid tornet och allting. Efter anfall. Men det får ni lösa. Och sen har jag tänkt bara radiomässigt. Att vi ligger ju. Jag vet inte. Vi har väl SRS:en på. SRS:en gissar jag. Ja. Vi testar. För att ni ligger på Adam här uppe och sedan att vi ligger på kanal 1 utöver de enheter som är utöver sjön. Och kanal 2 på de enheter som går med raketer. Ifall ni behöver samverka er emellan på något sätt. Alltså kanal 1 utöver sjön och kanal 2 in över land. Och sen blir Krasnodar här borta då. Adam. 90-02 vi landar på, va? Krasnodar är 90-02, ja. Jajamensan. Och navigeringen ligger inne, men ni måste lägga en nia på M5. Och det måste ni göra först innan ni lägger in farter och tider. Ja,
Jag vet inte. Är det mera som är oklart förutom det jag har sagt? Vad är det för telefonnummer till Uber om man måste åka taxi hem? Ja. Det tror jag du hade som snabb dial. Just det. Nu ska vi se lite vidare. Jo, där är Anders. Monsieur Mia. Hallå du? Nej. Har du sett att du har fått den där mission-filen? Mm, den ligger laddat och klart. Men servern är inte startad ännu? Nej. Men den kommer heta Viktor Röd. Den kommer heta Viktor Röd, ja. För jag... Kan vi göra så att först nu så går alla ner på sina grupper och så får rota och gruppchefer och sånt där diskutera om det är något. Och därefter när vi är färdiga går vi upp i ordersalen och så tar vi plats på servern. Och sen startar du servern. Kan vi göra så, Anders? Ja. För att... Är det tidskritiskt? Så fort någon hoppar in så blir det ju en paus. Blir det en paus när först går in så att säga? Ja, jag tror den är lagd så. Men jag kan pausa det efterhand. Ja, jag tänkte mest för annars så behöver vi flytta på våra anfallstider så att säga. Det kan vi också göra. Vi kan lägga på 5 minuter på dem till exempel. Så det kan, är det bättre tror du? Det kanske det är. Det kan det kanske vara. För då flyttar vi så att liksom vi lägger på 5 minuter på dem. Det kan vi göra själva. Det blir 37. Och så 39 istället. Som är anpassningen. Den tid som gäller, är det den som vi punchar in på LS då alltså? Nej, den tid som gäller, den är automatisk. Okej. Okay. Så det är bara anfallstiden och sen speederna man behöver lägga in. Ja, du behöver inte ens lägga 0,55 utan du lägger 0,75 bara på B3 där. Ja, så kör den hela vägen. Och så kör den till det träffar M5. Ja, du måste alltså lägga nian. Du måste göra M5 först. Ja, det förstår jag. Annars så tar den inte tiden. Och så lägger du in 0,75 och så lägger du in anfallstiden bara på M5 sen. Och 0,75, det är från B1 då så att säga? Nej, från B3. Du lägger in på B3 för den räknar 0,55. Det är ju den tid som gäller så att säga. Alltså 0,55 är ju anflygningsfarten. Ja, vi flyger 0,55 ända till B3 och sen flyger vi 0,75. Okej, okay, ja, så är det. Så är det. Och då behöver man inte lägga in 0,55 för det kommer automatiskt alltså. Ja, just det. Det ligger i. Det behöver du inte lägga in. I flygplanet var det så att den räknade alltid. Jag har lagt in det i Mission Editon så att säga, så blir jag fixad. För i det riktiga flygplanet så låg det 0,55 som standard om man inte bråkar med den på något sätt. Så höll den 0,55 till dess att den kom till en punkt där vi hade lagt en annan fart. Och så höll den fram till målet. Den hittar på M5. Ja, det är bra. Jag ska följa efter dig hela vägen och jag märker oftast när man tappar kontakten med rotor, då är det när man ska trycka på en knapp eller förändra något, helt plötsligt så har man flygat ut till ett annat håll. Röd 5, går vi i flank höger direkt. Ja. Yes, det blir bra. Ja. Ja.
Yes. Viktor Öl 3, kanal 1. Viktor 47 anmälan. Kanal 1 skiftar, kanal 1 skiftar. Viktor Öl 3 anmälan. Nej, 3-4 med. Ska vi ha någon kanal på SRS eller spelar någon roll? Ja. Kul att se den här. AG, ja. Yes. Gul 2, är du med? Rödet, full gas. Vi sa någonting om att vi ska skjuta enstaka skott, eller vad sa vi? Är ner med en. Vi slänger alla på en gång. Vi slänger alla på en gång. Bra, ja, det blir bara en runda. Så. Mm. Viktor 51 är klar att ta sig ut till bana 09 och håller där till start. Så det blir bra. Får vi hoppas. Jag är lite osäker på QF1. Om man kollar B3, B4, B5 så är det samma där. Är det inte, det är väl berget där nere som alltså slutar neråt för mig. Jag tror bara de kammarna som kommer där, annars tror jag det är platt runt omkring egentligen. Ja, okej, okay, ja. Jag kan minnas fel, men så har jag för mig att det är. Ja, jag får hoppas att det är så. Repetition, det är 1012, sa vi va? Ja, ja. 1012. Ska vi se, taxa rätt. Ja. Då har vi 6 minuter. Det blir perfekt. I vilken ordning är vi näst sist ut eller hur den... Ja, det blir näst sist, ja. Men först, här. Mm.
Ja, då ska vi se vad det är för någonting man glömmer den här gången. Skjuta? Ja, det kan vara det. Det blir alltid någonting. Det blir spännande med höger ingång. Det är oftast tränmöjande vänster. Ja, precis. Det är lite ovanligt. Det skulle man träna på egentligen. Ja. Ja. Det känns fel i handen. Det andra varvet på skjutvarvet är väl höger ingång. Om jag inte minns helt fel. Stämmer. Jag tror jag bara kört den en gång. Får ta och köra den flera gånger sen. Jag är gammal segelflygare så att jag vet att de flesta segelflygare är bekvämast att kurva till vänster. Stämmer. Jaha, du känner till det. Jag är också gammal segelflygare. Jaha, okej. Alltså, ni brukar skjuta med segelplan. Det var det värsta. Ja, vi hade. Vi önskade det ibland. Fast vi skjuter kanske med vattnet, ballasten. Ja. Jag körde mest motorseglar. Ja, jag flög gamla plan så det var inga vattenballaster. Ja. Det var tyskt stål. Gamla krokan, som vi sa. Ja. Kanske där gruppen Victor 42 ställer upp på banan 09. Det är så skönt när det är trafik. Ja. Frågan är gällande, nu ska ställa upp ganska långt fram så även nästa grupp får plats på banan. Vi har ju samma starttid egentligen. Ja, bra idé. Det kan vi göra. Gruppen Victor 42 ställer upp på banan lite längre fram så kan andra grupper också ställa upp. Ja, halva banan har ju gått nu. Det är lugnt den Viggen. Ja, just det. Det går ju. Ska vi se. Här någonstans. Bra, bra. Vill du starta zon 2 eller 3? Zon 2. Japp. Gruppen Victor 51 ställer upp bana 09. 2 minuter. Fem? Nej, 2. Ah, sorry, jag tyckte du sa 5. Ja, jag sa 2. Ja, 4 redo. Ja. Det är nice. Kan jag få 3 lite längre fram? Sådär, perfekt. Victor 57 av banan. Victor 57 på banan. Gör han? Så kan det gå. Så kan det gå. Då ska vi se, basvilla 02. Nav. Attack. 1 minut. En minut till start.
Bromsar i. 100%. Zon 2 om 3, 2, 1. Släpp. 3, 2, 1. Släpp. Gruppen Victor 51, 3, 2, 1, släppt. Rote 2, uppgas. Andra steget, 3, 2, 1. Då gör det, ja. Ja. Jag är med. Jag släcker av när jag har på. Ja. Det är bra. Ja. Yes, 21, ja. Följa med. Ja, jag ser. Det går fort. Han blir lite instabil vid höga farten här. Så, men han ligger bakom det. Så att jag hänger med. Ja, stämmer. 6 mil. Ja. Stämmer, ja. Bra. Så. Sen där ser jag några prickar längre fram. Är det målen eller något? Ja, längst bort ser jag några, men det kan vara land också. Det ser ut som radarekor. Och röd 4, målen ligger klockan 11:15. Vi går ner igen. Ja. Ja. Vi ser, yes, jag ser dem. Vi flyger lite till vänster om riktningen, så därför så ligger han lite som 11:55, kan jag säga. Hos mig, så att. Men, ja, klockan 12, ja. Jag tar det som är till vänster och du det som är till höger. Vi delar inte upp det för sent. Ja. Radet för B1 fält.
Osäker, ja. Osäker. Ja. Anfall, attack och osäkra. Ja. Rödet drar sig ytterligare norrut för att hitta tålen. Ja, säg bara till den här som ska hitta sig. Röd två fäll. Yes. Röd tre fäll. Och fäll nästa. Ja. Höger ut. Okay, två till fem, ja. Ja. Vad är det efter det här, ja. Ja, det hoppas jag. Kan vara. Då ser vi bergen där. Ja. Så till och med ser jag inte avgå. Jag tror det är efter första bergskammen du har framför dig. Det är någonting till höger eller vänster menar jag. Men vi tar och flyger över. Det blir bra. Flyger lite fort, men du flyger igen tid här förstår jag, va? Ja, 8 sekunder. Okej. Men det är bara till att skräcka till om ni kommer efter. Jag ser lite. Oj, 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 nu vet jag inte vad som hände med din. Oh. Nej, ni bara tvärstannade där allihop, jag tror servern dog där. Ja, nu. Nej, det kom. Oj. Nu kommer du tillbaka här. Jävlar skit. Ja, det var lite spännande. Ja, ja. Är det servern som tvärstannar, ja. Ja. Ska se 3 mil. Svänger vi vänster ut i 15 km. Ja. Vad har ni för hastighet nu? Vi kan ta en långflank nu. Långflank vänster. Jag ligger på 079. Ja. Jag har 3 sekunder kvar. Jag går på vänster här. Det här tror jag då är dalgången, Gallo. Som vi går över nu. Okej, så okej, ja. Vi ska ner här i denna dalgången till vänster då, alltså. Nej, nej. Det är bara rakt fram till nöjligt. Okay. Nu svänger jag ut till vänster. Jag var lite sen på det. Ja, här är dalgången, precis. Och nu tar jag upp. Förlåt, jag var lite sen på det. Och så gör vi in höger. Attackerar. Jag ser trupper. Ja, jag blir nedskjuten.
paret är samma, man skjuter två på samma gång så är det brandvarianten. Över 3, kurs 090. Ja, jag ligger på 230 nu. Ja. Vänta, jag ska gå på aktbos och så på B7, sådär. Vad bra. Ska vi se, jag har tappat en B7. Det är fullt med, han är en helt annan... Röd 5, vi har större sändning därifrån gruppen, ser du? Ja, Röd 5, jag håller på att jobba med den. B7 hos mig, det ger riktning... Ja, Röd 5, 6, vi har en helt annan riktning, men det kanske är något fel. Kilometer. Ja, ja. Röd 1, vad har du för avstånd till B7? Okej, vi har 35 kvar. Röd 1, jag tror du slog ut ett mål, va? Ja, en träffsindikering. Ja, bra. Tack. Vi lämnar B7. Ja, B7. Jag är med. Jag följer efter fint. Röd 6, vi kan bereda en aning åt höger och inte för långt. Vi har ett fart borta till höger. Du ser det säkert. Röd 3, håller du vid B7? Röd 3, ta ner farten 550. Röd 7, jag går via B7. Väntar med B7 på er. Ja, du får bestämma. Ska vi gå hem själva? Gör vi det? Nej. Nej, det är... Okej, rör 3 och 4 går mot kraschen där då. Ja, Röd 5, sänkt ett fartyg. Sådär. Vilken fart har du nu? Ska vi se, sådär. Jag flyger förbi det här, så lägger jag mig bredvid. Ja, jag ska lägga mig. Ja. Börs sjuk in på nytt. Det förbi under dig. Ja, Röd 5 går in andra gången. Jag ser att vi har någon till vänster om oss här. Ja. Okej. Okay. Röd 4, har du ställt in båsväljare nummer 2? Ja. Toppen. Vi har, jag ser du kommer där. Okay. Vilken ämne är det? 550. Ja. Yeah. Mm-hmm. Vart tar jag dig, Juno? Säg igen. Ja, jag ser inte dig. Är det Scanfox som är vid tornet, eller? Okej.
Ja, vi gör det. Ja, det kan vi göra. Precis, var det lite utanför. Röd 4, var är du någonstans? Ja, kontakten är precis bakom dig. Okay. Tre meter. Jag ansluter ut till ögonen. Ja, 600. Du kan krypa in i parade formation. Ja, då närmar vi oss. Ja. Ja. Många som ska in. Vi har 50 kvar. Vi ska strax skifta. Yes. Vi kan göra det. Viktor Öl, 3 kanal Adam. Viktor 15 anmälan. 4. Krasnodar, Viktor 15, Rote. Ja, vi kan väl samla ihop oss. Jag har 18 km till B6. Skydd 7 ligger på B6. Ja, vad sa du igen? Ja, eller det, ja. Jag stämmer, jag såg den. Han kopplar rätt med. AG eller? Eller ska vi välja till AG på SRF? Jag har kontakt med Rut 7. Yes. Ja. Yes. Ja, kontakt. Krasnodar Tower, Viktor 15 med Rote. Hur läser du mig? Röd 4, ropa honom. Vad sa du?
Röd 4, det verkar som inte jag sänder. Kan du sända till Krasnodar och säga vi är 12 miles? Jag har 600 lir vänster cykel. Vad heter vi? Viktor Röd 1. Röd 15 med rote 18. Ja, röd 15, rote på vägen, avstånd 18. Ja. Jag hörde inte kursen, kan du prova? Jo, jag har honom nu. 1000 meter, vilken kurs du ska vara på? Rota 19. Skifta kanaler. Ja, det är Krasnodar Tower, Viktor 15. Coming overhead. Viktor 15, turn left, heading 300, climb to 1000 meters, please. Heading 300 och climb, stig till 1000. Viktor 15. Jag tappar kontakt med dig nu. Rota röd 1, anmälan. Ja. Viktor 18, Viktor 15, sväng vänster till kurs 250, 250. Viktor 15, Viktor 18, sväng vänster till kurs 250. Jag håller höger om där man ska bli med. Viktor 15, kurs 270 igen. Ja, vi är trafik framför så jag måste separera er tyvärr. Viktor 11, du kan svänga vänster till kurs 300. Jag tar in där på vänster med vid bana 09. Viktor 55, styr höger, styr vänster till 090, så kommer du in på lång final. Viktor 55, styr vänster. Viktor 52. Viktor 52. Viktor 15, du är klar. Vänster bas, bana 09. Ja, vänster bas, bana 09. Viktor 15. Viktor 11, spräng vänster till kurs 270, 270. Viktor 11, spräng ner 270. Viktor 52, fortsätt på kurs 090. Kras med dörr, Viktor 46, lämna bana 4. Tackar. Viktor 11, styr vänster till kurs 240. 240. Och Viktor 11, har du bankontakt? Nej, inte ännu. Fortsätt på kurs 240 och använd målkontakt. Ja, bra jobbat allihopa. Ja, men det tror jag. Och Viktor 15, kort final. Viktor 15, nu klart landa, bana 0. Klart landa, bana 0. Viktor 52, styr vänster till västlig kurs. Viktor 52. Ja, Viktor 21, röd 5, anmäla. Viktor 50, anmäla bara. 6. 7. 8.
Viktor 52, klar flamta, bana 09. Viktor 52, klar flamta, bana 09. Viktor 52, landa bana 09. Ja, Viktor 21 efter han långflank höger. Roten Viktor 11, lämna banan. Viktor 11 uppfattat. Jag lämnar plats. Ja, röd 2 har lämnat banan. Uppfattat, tack. Viktor 52, 52. Viktor 21, om du önskar kan du gå in på höger bas 09 om du vill förenkla trafikavvecklingen. Ja, 21, vi går in och bryter. Klart in över plats och anmäl landet. Viktor 21, klart landa, bana 09. Okej, Viktor 21, klart landa med grupp, bana 09. Viktor 21, klart första länken, inte plattan. Första länken, plattan. Viktor 21 med grupp. Många snygga landningar. Ja. Viktor 11, sen vänster, tittar vi runt mot kurs 250. Krösna dör, Viktor 46, lämnar banan, banan fri. Tackar. Vänster till kurs 240. 240. Och Viktor 11, har du bankkontakt? Inte ännu. Fortsätt på kurs 240 och anmäl bankkontakt. Vi fortsätter på 240. Ja, jag har bankkontakt. Viktor 11, du är klar in via vänster basbana 09. Anmäl landningsklar. Ja, då pappa. Vi kommer in vänster bas och anmäler landningsklar. Viktor 52, styr vänster till nordlig kurs. Viktor 52, styr vänster till nordlig kurs. Ja, jag ser det, ja. Yes. Yes. Viktor 15, nu klart landa, bana 09. Klart landa, bana 09. Viktor 52, styr vänster till västlig kurs. Viktor 52. Ja, Viktor 21, röd 5, anmälan. Viktor 55, landa bana. 6.
11, du är nummer 1 för landning. Du är klar in via vänster bas. Använd landningsklar. Ja, då fattat vi är landningsklart och svänger vänster bas. Viktor 52, du är nummer 2 för landning. Fortsätt på kurs västerut. Ja, ställ ut. Viktor 52, fortsätt på västerut. Ja. Så, allting är i ordning, ja. Ja, då kan jag landa till höger om dig som blir bra. Kör snålar Viktor 21. Ja, Viktor 21, kom hit. Du är klar till en via plats för vänstervarv bana 09. Via plats vänstervarv bana 09, Viktor 21. Och vi är 4 stycken. Jag uppfattar. Viktor 52, har du barnkontakt? Ja, det är bara skånfolk som är kvar uppe i ordersalen. Viktor 52 har barnkontakt. Ja, du är klar in via vänsterbas 09, Anne Landisklad. Då är roten 11 på final. 11 är klart landa bara 09. Efter landningen så har ni resten av gängen på plattan när det är bara parkera in till dem. Du vill, ja. Sådär ja, nu har jag landat, ja. Perfekt. Jag har, då ska vi se, jag har, vänta, inte svänga än, jag har fart 10 någonting. Jag försöker bromsa, han vill dra till höger lite, han ska försöka. Viktor 52, final. Ja, Viktor 52, klart landa, bana 09. Jag ska släppa fram det här, nu har, yes, det är under kontroll nu. Viktor 52, klart landa, bana 09. Ja, sväng höger. Viktor 52, landa, bana 09. Ja, Viktor 21 efter han lång flank höger. Ja. Säger du från till han att vi lämnar banan? Vänta, så får vi föda med. Roten Viktor 11 lämnar banan. Så. Viktor 11 uppfattat. Ja. Jag lämnar plats. Ja, det är två har lämnat banan. Uppfattat, tack. Ja. Viktor 52 har lämnat. Viktor 52 du är ensam i varvet så du kan göra precis som du vill för landning. Ja, det var fint det här. Ja, ja. Ja, allt det funkar väldigt bra faktiskt. Det är väl det att jag har inte flygat så mycket med som Arnein det sista året. Så man glömmer bort lite sådana enkla saker. Som man... Om du önskar kan du gå in på höger bas 09 om du vill förenkla trafikavvecklingen. Ja. Ja, 21, vi går in och bryter över fältet. Ja. Gått in över plats och... Anmäl landningsklart på finalen 09. Nej, man... Klart in med plats, Viktor 21. Ja, stämmer. Att man gör bara så med chefen gör, så följer man efter och då går ju inte annat bra. Så att, nej, vi gick ju bara här så var... Viktor 52 lämnar banan. Viktor 52, klart in till plattan. Yes, det blir bra. Då är det väl bara att vänta tills vi ska in på och ta det sista mötet inne på Discord då. Då ska passa på, men jag ska bara gå och ta en liten kort rökpaus. Jag är tillbaka om 5 minuter igen. Efter visket. Ja, jag ska ta och göra det. Ja, men jag låter spelet stå på bara så. Då ska vi se. Max, stänger av
flyget men och motorn alltid, men jag låter verkstaden vara. Ground power is now on. Victor 52, sådär. Efter helikoptern här så kan du ta första taxibanan till höger för att komma in till plattan. Ja, tack. Sådär, då har jag ground power nu. Då ska jag ta och stänga ner motorn och så. Öppna upp huvudet så kommer ut också. Jo, nej, men du är tillbaka om fem minuter ungefär. Att på min prospekt Lasse, jag har ingen poäng av någon träff. Victor 52 och sen nästa vänster till plattan. Du har en träff, säger jag. Victor 52, nu säger jag plattan. Och jag har ingen. Gruppen Victor 21, klart landa, bana 09. Ja, han har en träff. Men det är skumt det här, vem ska få träff och inte få träff. Ja, precis. Ja, stämmer. Och precis, för och så ska vi se, och jag har ju några poäng. Sledman har inte heller träffat, så det är bara Juno tror jag, i den här gruppen som har... Ja, du också har fått det. Ja, vi har... Det är du och Juno. Men alltså det här begriper ingen varför det blir så här, så att säga. Va? Vi skjuter på samma mål, va? Ja, det var samma sak. Jag flög många gånger idag här uppe. Ja. Gruppen 1921 är klart, första länken, inte plattan. Det var samma sak. Så var det ju en riktiga krig också, att det var väldigt liten procenthalt som träffade saker och ting. Det var snyggt jobbat av dig, Pakistan, där. Både som gruppchef och du tog hand om din rotetåa. Helt fantastiskt. Jag har lyssnat på det. Jättesnyggt alltså. Ja. Sen var jag nog lite mer elak mot dig, Sledman, med fator och sånt där. Men det... Ja, jag tyckte att jag gjorde bra. Jag har haft svårt att hänga med och flyga framme. Men jag tyckte det gick hyfsat idag. Ja, men alltså det här med när man ändrar fart och grejer. Och sen, det blev så mycket snack. När man är både på SRS och på Discord liksom, alltså det... Jag tjuvtränade där, tror jag, fyra flygningar idag här med tidhållning, och det var bara en som gick riktigt bra, så alltså. Resten gick rent åt helvete alltså. Det plötsligt sticker iväg att man är så mycket före eller så mycket efter, jag vet inte. Mm. Det kanske är systemet som är sånt, men det borde ju vara, om allting fungerar, om man flyger med den fart man ska ha, så ska man inte behöva göra några jätteförändringar i fart för att åka in 15 sekunder eller något sånt. Jag hörde det, men jag var inte riktigt med på det, så att vi körde fullt ut, men sen delade vi inte ut oss heller, va? Nej. Så jag vet inte om du, Sledman, om du kunde titta i din rad och välja något mål där, eller? Nej, jag hann inte göra det, så jag trodde vi skulle skjuta Arkan. Eller? Okay. Ja, okej. Okay. Då behöver du lite utbildning. Ja, precis.
Nej, men alltså det, vi har pratat om tidigare att ofta är det så att om man nu inte ska dela upp rotarna och grupperna och man ska sitta och titta radar och sånt där, så blir det så att tvåan, fyran släpper samtidigt som ettan. Ja. Och robotarna har ju sin egen funktion att hitta mål. Va? Men ofta, ja. I alla fall i DSS, så hittar de samma mål. Och då kommer ettans mål, robot först, och slår ut, ja, målet. Och då träffar inte du, så att säga. Va? Nej, precis. Så att, du gjorde nog allt vad du kunde. Men det är omöjligt att flyga rotor och titta i radar egentligen. Alltså. Ja. Det är inte riktigt som man ska, tror jag. Utan när de gjorde det i verkligheten, då stack de ifrån varandra ordentligt och tittade råda och så sköt de, och sen så hittar man förmodligen inte varandra så där väldigt snabbt eftersom man flydde efter skott.